det är lite speciellt att vlogga inne på bolaget, det kan jag ju säga. Nu blir det apoteket nästa. Aha, så 5,50 är det största man kan ha på 5-metersbommarna. Ja, det är för små eker då med andra ord. Nej, okej. Ja, men det är pyttesmå båtar. De är inte intressanta då. Vilken underbar morgon alltså. 20 grader. Jag tror till och med det var 21 grader i skuggan nu. Och solen gassar på här. Men vi har ett parasoll där som man kan veva upp om man känner för det. Men lite sådär halvbekväm nu på morgonen. Nej, Alice. Lägg av. Alice! Lägg av. Välkomna till Micke och Carola och tisdagstankar och vårat liv med 2 små hundar. Det var en grej som jag inte alls hade tänkt att prata om faktiskt, men så slog det mig nu att det kan jag faktiskt nämna, för Carola håller precis på, hon frågade mig om jag vill ha en stekt korv till lunch. Och vi var på Ica Maxi häromdagen och där stod det en tanta och stekte korv och lite grejer inne i butiken. Så vi gick fram och smakade, hon skar ju upp lite småbitar och la på sådana här papperslappar där och så smakade vi på korvarna och de var faktiskt jäkligt goda och det var Sibylla. Så de hade en kyldisk med 4 olika typer av Sibylla-korv och så 2 eller 4 olika dressingar också. Eller gurkmajonnäs och hamburgardressing och så var det nog några till. Så vi köpte gurkmajonnäs, eller som Carola säger majonnäsgurka. Hur säger ni? Inte fan säger man majonnäsgurka, det heter ju gurkmajonnäs. Och så köpte vi 2 olika korvar och 2 såser. Och korvarna är skitgoda så de kan jag faktiskt rekommendera. Testa de Sibylla-korvarna. Alltså med tanke på den här rubriken så blir jag faktiskt lite sådär nojig eller vad fan man ska säga. Jag har nog kanske lätt för att bli nojig när det gäller vissa saker. Ni som har följt mig på YouTube vet ju att jag är galen i jordnötter. Jag älskar verkligen jordnötter. I veckan som var nu så på nyheterna var det, eller det var faktiskt först var det Carola som berättade för mig att jordnötter med alldeles för stor halt mögel i. Och det här var liksom information som jag inte hade någon aning om. Ni vet ju hur jag konsumerar jordnötter. Jag älskar jordnötter och det har jag gjort i många år. Så jag har ju konsumerat ganska många jordnötter. Och så började jag titta på detta då. Ja, då var det ju jordnötter från Maxi. Eller från Willys ska jag säga. Inte Maxi, från Willys var detta. De hade jordnötter som var, ja, det var alldeles för hög halt av mögel. Och mögel är ju cancerframkallande. Så jag blev lite nojig. Fan, ska jag sluta äta jordnötter nu då? Carola sa, den mängden jordnötter du har tryckt i dig innan du fick höra detta, det hjälper nog inte om du slutar äta jordnötter nu. Men jag blir sådär, fan jag vill inte äta jordnötter nu när det är så. Jag visste inte att det var så. Att man kan få cancer av jordnötter om det är för mycket mögel. Ja, alltså tanken har aldrig slått mig. Och hur fan ska man kunna... Jag testade att dricka öl här i helgen nu som var. Utan att äta jordnötter. Vi köpte inga jordnötter till den här helgen. Visserligen köpte Carola chips istället då. Och dipp, det äter vi nästan aldrig heller. Men fan jag saknade mina jordnötter. För jag satte mig på utsidan här och då åt jag inga chips och så tog jag en öl. Och jag brukar alltid ta en näve eller 2 jordnötter tillsammans med ölen. Och det är så jäkla gott. Och det hoppar jag över nu. Det blir inte alls samma sak. Ska man sluta dricka öl också nu då?
Ja, men jag måste vänja mig vid det här tror jag. Att inte äta så mycket jordnötter. Det kan ju hända att jag drar ett par nävar jordnötter mitt i veckan också. För jag tycker det är så jäkla gott. Så det är en grej i veckan som har varit lite jobbig för mig faktiskt. Vad har vi mer egentligen? Jo, jag ska ta... Jag försöker ju ta en YouTube-kanal. Som jag tycker är intressant och som jag tittar på. Och i alla fall ett avsnitt på den här kanalen som jag tyckte var väldigt, väldigt intressant. Jag tror kanalen heter Free Documentary. Men det här avsnittet heter Secret of Floating City. Jag ska försöka fatta mig kort. Det handlar om, det är en film där man pratar om ett av världens största cruising-skepp. Och hur allting fungerar runt det här stora skeppet. Det är alltså som en stor industri kan man säga. Bara att driva skeppet genererar så mycket ström så att du skulle kunna driva tusentals hushåll bara på de motorerna som är i det här stora skeppet. Men det är så mycket annat och det är jätteintressant. Så jag ska inte prata för mycket om det, men gå in och kolla på Free Documentary och så Secret of Floating City. Alltså det är helt sjukt. Det är som en industri alltihopa för att få det här fartyget att fungera ihop med 4-5 tusen personer ombord. Jäkligt intressant var det i alla fall. Och sen Carola har blivit mycket bättre i ryggen för er som undrar. Hon var skitdålig i ryggen ett tag, men det går framåt. Är Carmen färdig? Ja, det är strax. Ja, jag har grejat lite med husbilen och Carola var ju själv iväg med husbilen för några veckor sedan här. Och så efter det så har jag börjat greja lite. Gissa vart turen går. Det är ju bara 140 mil fram och tillbaka till Ullared. Hur fan kan man lägga så mycket energi för Ullared? Jag fattar inte det alltså. Men det är ju jag. Nu ska jag fixa vatten i bilen. Fylla på vatten. Och ja, ni vet det där. När man har fyllt på vatten och det är tomt. Pruttar och skvätter och låter i kranar och så. Jag tänkte jag gör det så är det färdigt. Det är faktiskt en fröjd att få sätta sig i bilen och känna hur lättmanövrerad den är. Speciellt med den här backkameran. Där man har 4 stycken kameror. Så du ser fram och bak och ja, överallt. Gött. Det här är ni inte vana att se. Nu står vi och vinkar hej då av varandra här. För nu ska jag på äventyr själv. Nej, inte själv. Jag ska ha sällskap med en annat sällskap. Hejdå! Det blir spännande. Nu ska jag börja med att åka till mamma och pappa en sväng. Och käka lite god mat och umgås. Så imorgon tidigt ska jag köra mot huvudstaden. Så, nu är klockan 7. Och nu ska jag backa ut ifrån mamma och pappa och så ska jag köra mot Stockholm. Jävla väder, det var här hemma var det sol. Okej. Jävlar vad stor, fan vad läskigt att du kör den här. Efter en lång dag i bilen så är jag snart hemma. Det ska bli så skönt att kliva ut. Jag har lämnat dotter och barnbarn i Stockholm och så har jag gjort en liten touchdown hos en annan dotter och lämnat grejer. Jag ska snart svänga in här till min lilla familj. Ja, medan ni har kollat på Carola där så har jag tagit en riktigt god sibyllakorv. Nu sa Carola, vi har ju ett paket till och sen så köpte vi faktiskt ett paket bratwurst också. Så att det blir nog fast en korvgrillning idag. Vi var ute i Stugsund för någon vecka sedan. När vi promenerade omkring ute i Stugsund så... Stenö. Nej, förlåt, Stenö menar jag. Inte Stugsund. Jag blandar ihop de här olika ställena runt omkring här. Stenö. Det finns en camping där också. Så när vi gick runt där med hundarna så pratade vi om båtar. För vi har börjat att liksom, eller jag framförallt har börjat konsumera
båtfilmer på YouTube. Olika typer av båtar och sådär. Fan, jag är båtnörd. Och Carola börjar bli lite nyfiken också. Så när vi var där ute i Stenö så började vi prata om hur båtar låter. Eller Carola gjorde det. Och hon hade klart för sig hur hon ville att båtarna skulle låta. Utanbord. Jag vill att det ska låta. Ja. Nej, det vill man inte. Dung. Det går så långsamt då, när det låter så. Men samtidigt är det ju så att det ljudet som Carola vill att båtarna ska ha, det är ju båtar som går väldigt långsamt. Så jag håller inte med om det ljudet riktigt. Jag har haft en båt som låter så. För ett par dagar sedan så stod jag och skakade täckena ute på trappen. Alice hon är skön för hon liksom svassar med mig. Vart jag än går så svassar hon med mig och kollar vad jag gör och så. När jag hade skakat färdigt täckena så drog jag igen dörren och så gick jag in. Sen var det nog fan 20 minuter senare så gick jag ut igen för att göra någonting. Då stod Alice där utanför dörren och tittade. Inte ett ljud. Hon har bara suttit där i säkert minst 20 minuter och väntat på att få komma in. Ja. Och jag redan tyckte synd om henne att jag hade stängt ut henne. Jag fick lite dåligt samvete. Jo, men när Carola kom hem från Ullared så började jag pilla lite med husbilen. Gjort lite grejer där. På måndag så ska jag få grejer till husbilen. Och de har jag väntat på. Det ska bli jäkligt intressant att få fixa till de här olika grejerna i husbilen. Jag har lite olika idéer och så det kommer jag filma och det kommer komma med i nästa tisdagstankar tror jag. En sak som vi har faktiskt saknat men vi har inte kommit till skott att köpa det. Nu ska jag gå och hämta en grej som vi har haft användning för i husbilen för länge sedan. Tack så mycket. Ja, den här induktionshällen som vi har fått tag på nu, den verkar skitbra. Jag har bara provat den som hastigast ett par gånger. Jag tror vi köpte den på Elgiganten så att där har de den. Om det är någon som är nyfiken. Nu får vi prova den ett tag och se hur den funkar. Den är i alla fall sån, den induktionshällen, att den är justerbar i hur många watt du använder på den. Det är ju så att vi har ju i husbilarna är vi ju i viss mån reglerade på hur många watt våran inverter har och sådär. I våran husbil så har vi tyvärr bara 1700 watt, vilket jag tycker är förbannat korkat när man bygger en husbil på Frankrike. Jag sätter in en inverter på 1700 watt. Det ska ju givetvis vara 2000 eller kanske 3000 watt. Jag hade gärna betalt några hundralappar till för att få 2000. Jag tror inte ens det skiljer någonting mellan 1700 och 2000 watt. Men i våran är det 1700 watt. Får se i framtiden om vi byter ut den invertern till en större inverter. Den här induktionshällen är på 1800 watt. Så jag har testat lite. Det är väldigt lätt att ställa in hur många watt du vill köra på. Men
Det gick jättefort i husbilen på 1600 watt. Men så kollade jag på batteriet hur många watt den lämnade ut. När jag körde på 1600 watt på invertern så var maxuttaget lite drygt 1700 watt faktiskt. Så att man får lite koll där på sin app när man kör en inverter. Det gick att köra på 1400 watt, 1200 watt och så vidare. Men jag återkommer med mer om det när det gäller den biten. Carola har ju blivit lite bättre i ryggen, så i förrgår så sa hon vi åker ut till, vad hette det nu? Skogssand, ja. Ni har varit med oss där förut om ni följer oss. Skogssand, det ligger en liten camping vid en sjö. Jättefint. 20 grader står det i skuggan på termometern och Carola börjar bli lite bättre i ryggen och känner att hon vill ut ur det här huset nu. Oj, så gott! Det är lite djupare där. Titta, det här är från en gammal vrakdel med nitar i. Kolla, den har dratt med sig en stor sten upp där rovälta. Flera stycken stora stenar. Ja, det var lite grann från den här veckan och tidigare också. Jag vill fortsätta och påminna er som inte är prenumeranter om att ni får gärna prenumerera på kanalen. Det blir vi jätteglada för. Ju fler prenumeranter vi får, desto mer syns våran YouTube-kanal. Och det blir jätteglada för. Jag vill att kanalen växer. Det är ju ganska självklart. Om man har en YouTube-kanal och det finns ett intresse i den så vill man ju att den växer. Så att till alla er som inte är prenumeranter, tryck gärna på prenumerationsknappen så blir vi jätteglada. Det är helt gratis. Och ni har säkert hört det tidigare, inte bara från mig, från många andra YouTubers också. Det kostar ingenting. Och man kan alltid avprenumerera om man känner för det. Hypa gärna. Det är ganska kul när man får lite extra hype också. Och så såklart kommentarer och tumme upp och hela den grejen. Puss och kram på er. Vi hörs på och syns på söndag tycker jag. Hej då!